Jag tittade på tv-programmet Debatt i veckan. Jag måste säga så här, jag vet inte om ni känner, men Janne Josefsson, han gör ju ett fantastiskt jobb som programledare. Alltså dels är han liksom stenhård, men han har också en rolig sida som han använder när stämningen behöver lättas upp. Kolla här. Det är det som är frågan. Får jag fråga dig, Sigge, och alla först av alla?